Ja, som ni förstår så är drottningen och jag mycket glada över att det här statsbesöket från Island och kunna välkomna presidenten, min fru, hit till Sverige nu i det här fantastiska vintervädret. Och självfallet så sätter vi stort värde på möjligheten att också kunna träffa några företrädare för den ganska nytillträdda isländska regeringen som har kommit hit några representanter. I Sverige och Island har ju, som vi alla känner till, utomordentligt goda relationer politiskt, ekonomiskt och kulturellt. Och banden mellan våra länder och folk är ju, går ju långt tillbaka i historien. Idag är det också många islänningar som bor och verkar i Sverige och vice versa. Och vi har även samarbeten mellan flera av våra främsta lärosäten. Liksom på sjukvårdsområdet är vi ett bra utbyte. Och det här är någonting som berikar och utvecklar båda våra länder. Och jag tycker faktiskt att det blir ett väldigt spännande program som vi har framför oss de här närmaste dagarna. Med kanske då lite fokus på det här med den gemensamma historien och kulturen och värderingen. Och även medicinsk forskningssamarbete. Men vi får inte heller glömma hållbarhet och bostadsbyggande. Frågor som är viktiga, självfallet för framtiden, och där vi har mycket att lära av varandra. Och för att bara nämna något exempel så är ju Islands internationellt framgångsrik inom naturturismen. En bransch med stor tillväxtpotential också här i Sverige. Och sen finns något annat som vi tycker är spännande. Och här ligger Sverige långt framme inom hållbarhetsbyggande. Samtidigt som jag vet att man på Island planerar att bygga ett stort antal bostäder de närmaste åren. Ett statsbesök som detta innebär att just relationen mellan båda länderna bekräftas. Men det är också tillfälle att dela kunskaper och olika idéer med varandra. Så jag ser verkligen fram emot återstoden av besöket och hoppas att det ska bli en startpunkt för ett ännu närmare samarbete och utbyte mellan Island och Sverige. Välkommen en gång, president. Tack. Varsågod. Tack, Ers Majestät. Tack. Ja. Jag och min hustru vill tacka så mycket för inbjudan. Och jag har en hälsning från Island till det svenska folket. Traditionsenligt går varje ny isländsk presidents första statsbesök till Danmark. Därefter till de andra broderfolken i Norden. Den vanan styrker vår djupt rådade relation till dem som står oss allra närmast på den internationella scenen. Og uttrykker respekt för det nordiska samarbetet som för Island är så viktigt. En framträdande del av utrikespolitiken för den regering som nyss tillträtt. Svenskar och islänningar har ett gemensamt förflutet. Och våra språk är grenar på samma stam. Dessutom skapades under förra århundradet i Sverige och på Island vad vi fortfarande med stolthet kallar den nordiska välfärdsstaten. Ett samhälle som låter tonvikten vid att de som behöver stöd och hjälp ska få det. Ett samhälle där individernas drömmar kan gå i uppfyllelse, där de kan göra bruk av den egna handlingskraften men också bidra till gemensamma behov. Ett samhälle av jämlikhet och mänskliga rättigheter
som respekterar rättsstatens lagar och regler. Utifrån gemensamma synsätt och traditioner bör vi tillsammans kunna ta oss an samtidens uppfordrande utmaningar. Inte minst klimatförändringarna, hotet från terrorn och det problem som uppstår i Europa när människor från andra världsdelar flyr fattigdom och katastrofer för att söka sig ett bättre liv. Men liksom förr i tiden kan vi tveklöst blicka framåt med stora förhoppningar. Under statsbesöket ska jag, min hustru och våra följeslagare stifta bekantskap med de svenska lösningarna inom hållbarhet och utveckling. Bland annat inom byggindustrin samt med metoder för att bekämpa matsvinnet. Vi kommer även att få ta del av olika slags samarbeten mellan isländska och svenska forskare. Islänningar har alltid blivit väl mottagna i Sverige. Tusentals av mina landsmän har studerat eller arbetar här. Några slår sig ner för gott eller väntar åter med fina minnen. Det finns några förbindelser mellan Island och Sverige inom kultur och konst, för att inte nämna idrotten. Närmast till hans ligger minnet av möten mellan de bägge ländernas herrlandslag i handbolls-EM. Några av islänningarna spelar till vardags i svenska klubbar och Sverige har en isländsk förbundskapten, Kristján Andrésson. I fjol utsågs islandskan Elisabeth Gunnarsdóttir till årets tränare inom svensk damfotboll. Och vi tycker att er Lars Lagerbäck lyckades mycket bra som förbundskapten för herrlandslaget Island. Några hävdar att tack vare honom uppnåddes den rätta blandningen mellan svenskt systemtänkt och isländsk individualism. Och mina och Elisas vägner tackar jag återigen för den fina inbjudan. Vi ser fram emot vistelsen här i Sverige hos vårt broderfolk. Och jag hoppas att ni har förstått vad det är sagt. Ja. Tack för det. Tack. Tusen tack. Då tackar vi för uppmärksamheten. Tack ska ni ha. Yeah.